Tänk dig att du åker bil. De eh, sakerna som finns nära bilen när du kör förbi de svishar förbi fort. De sakerna som ligger lite längre bort, kanske träd och sådär, de åker också förbi fast eh, mycket långsammare. De sakerna som ligger jättelångt bort, till exempel eh, moln eller vad det nu kan vara för någonting, de går också förbi fast mycket, mycket långsammare. Det kallar vi för parallaxeffekten med att saker och ting som finns nära dig upplevs som att de svischar förbi fortare än de sakerna som ligger längre bort. Jag tänkte vi skulle ta och göra en parallaxeffekt i eh, Unity. Så, så här gör vi för att fixa i ordning parallaxeffekten. Det jag vill ha är först och främst, jag tar och skapar mig lite mappar här. Jag vet att jag kommer att behöva en mapp med mina material. för Jag kommer att göra tre stycken material. Jag behöver en mapp där jag sparar undan skript. Vi kommer att göra ett litet skript i alla fall. Och framförallt så kommer jag att vilja ha en mapp som heter Sprites. Jag tänkte mig som så att eh, vi ska använda markspriten, landskapsspriten och eh, himmelspriten. Så det blir tre stycken sprite-lager som vi ska använda oss av. Vi kommer att använda de här spritesen på ett sätt som gör att man kan liksom snurra runt spriten, Det, det kommer att förklara sig alldeles utmärkt när vi ser det. Okej, okay, vi kan väl ta och börja med mina tre stycken sprites Så jag har förberett spritesen, så jag tar och drar in spritesen i Unity. Okej, okay, okay. vi kan börja med himmelspriten den ser ut på det här sättet om vi tittar på den. Där var himmelsbilden som vi ritade. För att importera den här på rätt sätt i Unity så ska vi se till att den är vald som en Sprite. Och inte, i många fall så kan det stå default när man drar in en bild. Men se till att det står Sprite. Dessutom så under Wrap mod säger du att den ska vara repeat. Så det är de sakerna som vi vill ändra på i våran Sprite. Så nu har vi gjort det. Så jag trycker på Apply-knappen. Nästa pryl, landskapet. Här är en Sprite. Säger att den ska vara repeat och apply. Och slutligen marken. Den är en Sprite. Så detta säger att den ska vara repeat och trycker på apply-knappen. Här kan vi se hur eh, markspriten ser ut också. Så, vi behöver material. Tre stycken material behöver vi också. Eh, vi har ju spritesen som vi har skapat precis. Och eh, utifrån de här spritesen så ska vi göra tre stycken material som eh, har med det här att göra. Vi kan börja med himmel. Material. Ta den ett par gånger och byta namn på den. Den ska heta Landskapmaterial. Och den sista ska heta Markmaterial. Så, i himmelsmaterialet. Där vill vi använda en shader. Det finns massvis med olika shaders att använda. Shaders är det som gör hur det ser ut på skärm helt enkelt. Det finns en shader som heter anlit Och i den finns det lite varianter. Jag tycker vi tar Transparent-varianten. Så anlit Transparent är den shader som vi använder för våra material. med Himmelsmaterialet markerat klickar jag en gång på spritesmappen, mappen Jag ser att jag har klickat en gång därför att ingenting försvann eller ändrades där. Jag kan nu ta min himmelsprite och dra och släppa i Texture-delen där uppe. Sådär! Samma sak med nästa material. Mitt landskapsmaterial, även det ska vara anligt och Transparent trycker en gång på sprites och drar min landskapsbild dit upp. Strålande. Och sista grejen är marken. Unlit, Transparent, en gång på sprites och dra marken bort dit. Så, nu har vi gjort oss tre stycken olika material, nämligen himmelsmaterialet, landskapsmaterialet, och markmaterialet. De här tre materialen ska vi använda. Men nu är det dags att fixa i ordning vår hierarchy i Unity. Jag tar och skapar mig en ny Empty. Jag kallar den för grafik. Se till att den befinner sig på sitt resettade läge. Och Det vi ska göra nu är att lägga till tre stycken klumpar här. En klump som ska innehålla markmaterialet. En klump som innehåller landskapet. Och en klump som innehåller himlen. Vi tar och börjar. Gör oss en 3D-cube. Jajamensan, vi ska ha en 3D-cube. Vi kan kalla den här för himmel exempelvis, så har vi något att börja med. Tar och nollar ut var himlen befinner sig och gör himlet till en barn av grafik. Så under grafik så kommer vi ha tre grejer, himmel, landskap och mark vad det lider. Jag kan börja med min himmel. Jag kommer inte att behöva kollidera med någonting så jag tar bort min box collider. Remove component på den där. Mesh renderer kommer jag använda en hel del. Närmare bestämt så kommer jag använda Materials en hel del. Och det är den jag använder för att rotera eller för att flytta på bakgrunden helt enkelt. Okej, vi har en himmel. Jag duplicerar den här ett par gånger därför att vi behöver även landskap. Och vi behöver marken. Så, himmel, landskap och mark är de tre stycken vi har. Vi kan väl ta och börja med att göra storlekarna någorlunda rätt på de här. Tar och flyttar de här lite grann. Jag har gjort det här en gång tidigare så jag har alla siffrorna i färskt minne. Då slipper du se mig gissa på siffrorna. Där har vi i alla fall himmelsmaterialet färdigt. Materialet ja. Jag drar helt sonika mitt nya himmelsmaterial och släpper på eh, den här eh, inspektorn för just himmelsgrejen. Strålande. Vi gör precis samma sak med landskapet på landskapet med landskapet markerat. Ska vi se, jo, det siffrorna blir rätt där. Sätta siffrorna rätt på landskapet också. 0 minus 1 och 0. 20, lika bred ska den vara. Lite mindre där och... Eh, så. Någonstans där. 20 minus 5. och ett, Så. Och där vill jag ha mitt eh, landskapsmaterial så jag drar in landskapsmaterialet och släpper på den där. Här ser vi att alla de här bitarna kommer sömlöst ihop eftersom jag har fuskat och kollat ut vilka värden jag ska ha. Vi gör precis samma sak med markbiten. Sådär. 0 minus 4,5 och 0. Och bredden på den 20 och minus två och den vanliga ettan är kvar. Sådär, nu har vi markbiten också så jag drar in markmaterialet där. Så nu har vi en scen här. Jag tycker att de här molnen ser lite ihoptryckta ut och det är mycket riktigt. Jag vill ha in tre stycken eh, himmelsdelar på rad där. Just nu är det bara en. Så på mitt himmelsmaterial så kan jag ändra tiling här och säga till exempel tre. Då kommer den att upprepas tre gånger. Vi kan även se vad som händer när vi ändrar de här siffrorna. Jag kan få materialet många gånger om jag vill. Tre gånger blir bra på himmelsmaterialet. Vad det gäller landskapet. Jag tycker nog att vi kan dra in det så att det blir lite tätare också. Kanske tre. Och marken. Eh, marken ser ganska bra ut som den gör tycker jag. Vad händer om vi drar in det lite grann? Nej. Den kan vara ett. Så! Tar och sparar min scen och trycker på play-knappen. Strålande om du frågar mig i alla fall. Här ser vi att både markens övergång till landskapet och landskapets övergång till himlen ser bra ut. Men det rör ju inte på sig något vidare. Det tänkte jag vi skulle ta och fixa till nu. Jag tänkte att istället för att hålla på pilra pillra och böka med kameror så istället så kommer vi använda den här mesh renderaren som vi har. Mesh renderen är ju den som bestämmer hur, hur våra meshar ska se ut, det vill säga saker och ting som vi ritar på skärmen. Hur ska det se ut egentligen? Det finns en väldigt bra grej man kan göra med meshar i 2D-spel. Eftersom vi lå på att rap Mode skulle vara repeat på den här. Så kan vi repetera den här bakgrunden precis hur vi vill. På samma sätt som vi ändrade rap moden mer eller mindre när vi sa att det skulle vara tre stycken himlen som skulle tajlas istället för bara en. Vi kan göra det där helt programmeringsmässigt också och det är det jag tänkte vi skulle ta och ge oss på. Jag tar och gör mig ett create C# sharp script. Jag kallar skriptet för animation speed. Därför att det är precis det vi ska göra. Vi kommer att jag tar och öppnar den här filen och så pratar under tiden. Så det vi kommer att göra är att lägga till en animeringseffekt på marken, på landskapet och på himlen. Vi kommer att sätta hastigheten som det ska animeras med och med animation i det här fallet menar jag att den helt enkelt flyttar på sig. Vi kommer att flytta de här tre delarna i olika hastighet och det kommer att ge intrycket av att saker och ting närmare kameran rör sig snabbare än saker och ting långt bort ifrån kameran. Okidoki! Vi tar väl och börjar från början. Varför inte där? Det jag vill göra är att säga till min Mesh Renderer att eh, helt enkelt byta sin offset. Så för att göra det så behöver jag ta kontakt med min Mesh Renderer. Jag kan kalla det för Mesh Renderer. Så. Mesh med ett H gärna också. Så jag tar kontakt med min Mesh Renderer. Vidare så behöver jag veta en hastighet på hur snabbt det här ska röra sig. Vi kan väl ta och skapa oss en Private Float Speed och så sätter vi den till någon default siffra. 1 till exempel kan bli en bra siffra. Sådär. Härnäst så behöver vi någon slags initiering. Vi behöver i startfunktionen, så jag säger i startfunktionen, så ser vi till att hitta våran Mesh Renderer. Mesh renderer är lika med Get Component Mesh renderer. Strålande! Nu har vi fått tag i våran Mesh -renderer. Vi har satt en default hastighet på det. Nu ska vi flytta på texturen. Hur gör vi då det? Jo, vi behöver ta tag i våran Mesh renderer. Mesh har flera olika komponenter. Om vi tittar på våran Mesh renderer. Där till exempel har vi våra Mesh Renderer. Den har till exempel saker och ting som material. Den har ett himmelsmaterial och himmelsmaterialet kan göra lite olika saker. En av många saker som himmelsmaterialet kan göra är att vi kan ge en offset på vilken, ja, var någonstans som offseten ska vara på ett material. Den kommer vi att använda rätt så benhårt så det vi gör är att säga att eh, våra MeshRenderer har ett eh, material. Det här materialet har en Main Texture Offset. Så den ska vi se till att flytta på den här Main Texture Offset. Och hur mycket ska vi flytta den då? Jo, för varje frame som spelet går så vill vi flytta den lite, lite grann. Så jag säger att jag vill flytta den en ny vektor 2. Och det vi vill göra är att flytta den enbart i x-led, så y-led sätter jag till en nolla och x-led är det jag vill ändra på. Jag säger time.deltatime. Det är den hastigheten jag vill ha på det. Jättebra. Men sen så vill jag ju att man ska kunna använda den här speed också. Så vi tar väl och multiplicerar speed med det där. Och ett semikolon på slutet. Så, vad har vi då här då? Jo, vi tar och tar reda på den Mesh Renderer som finns på apparaten. Vi lägger på en, i startfunktionen ser vi till att hitta komponenten som är en MeshRenderer. Och sen i update-funktionen, det vill säga för varje frame som går, så tar vi reda på offseten som den här MeshRenderen har just nu och lägger på lite grann. Strålande! Vi tar och hoppar tillbaka till Unity. Jag vill nämligen på till exempel, vi kan börja med himmelsmaterialet, jag vill lägga på mitt skript där. Ja, oh, jag har gjort ett fel. Eh, private float speed ska det inte vara, det ska ju vara en public variabel därför att jag vill kunna ändra den här variabeln i Unity. Så ändrar det till en public variabel och mycket riktigt här har vi en speed. Jag tycker vi tar och provkör det hela. Nu kan vi se vilken skillnad som animation speed gjorde på himlen. Mm. Så där. Jag tycker det ser helt onaturligt ut men det är ett par saker som vi behöver ändra på. Till att börja med, himlen ska det inte riktigt rasa förbi så fort. Eftersom vi har en variabel som bestämmer hur fort, eh, vilken speed vi ska ha, så kan vi sätta speed till något lägre. Dessutom så vill jag inte att himlen ska röra sig åt det hållet. Jag vill ha den åt andra hållet. Så det jag gör är att ändra den här speed till till exempel minus 1 Och så kan vi testa vad som händer då. Jajamensan, då går molnen åt det andra hållet. Så, nu vet vi det här funkar. Eh, om vi tar och börjar med marken. Marken ska också ha animation speed. Den kan gå i minus 1 hastighet. Det blir ganska okej okay för den där. Nästa pryl är vårat landskap. Landskapet ska också ha en animation speed. Den ska gå betydligt långsammare. Kanske 0,3 alltså minus 0,3. Och eh, slutligen så har vi himmelsbiten. Den ska gå ännu mycket långsammare. Till exempel minus 0,1 eller liknande. Så vi har nu himlen som går i hastigheten minus 0,1. Vi har landskapet som går i hastigheten minus 0,3, det vill säga snabbare, tre gånger snabbare. Och så har vi marken som går i hastigheten 1, det vill säga ytterligare ungefär tre gånger snabbare. Tar och sparar och testar hur det ser ut. Nu börjar det se riktigt ut. Marken rör sig ganska fort och fint, landskapet lite lugnare svävar det förbi och molnen rör sig bara lite grann. Jag tycker nog att marken går lite fort. Det kan vi lätt ändra på. Om vi markerar markbiten så kan vi då dra och dra till en siffra som är någonting kanske sånt där, minus 0,6 kanske. Minus 0,7 säger vi. Ska vi se landskapet, det tuffade minus 0,3 och marken 0,7. 0,6. Jag tror vi tar 0,6. Sådär och så provar vi hur det ser ut. De här siffrorna naturligtvis i vanlig ordning, de kan man då pillra med så att man känner sig nöjd med det. Men nu börjar det se ut ungefär som att allting rör sig. Och som sagt, det vi gjorde var att vi delade upp våran scen i tre delar. Vi hade en himmelsbit, en mm, landskapsbit och en markbit. Vi satte att bakgrunden ska röra sig med hjälp av att ta reda på rendern och gå in och pillra med rendern och säga att den ska ha en annan offset. Och Offseten är time.deltatime, det vill säga ju längre vi spelar desto mer är offseten. På det sättet så kan vi göra en parallaxeffekt och om du vill lägga på många fler saker och fler lager så är det naturligtvis inga konstigheter mer än att du helt enkelt bara lägger på det här Animation Speed-skriptet på alla prylar som vi vill röra på. Så, det var det jag ville visa. Tack så hjärtligt, hej på svejs.